23-29, matte 2b, matte 2bc, vux, och matte 2a, 24-29. Funktionen y är lika med x upphöjt till 2 minus 2x plus a har ett enda nollställe. Bestäm värdet på a och nollstället. Ska vi titta. Ett enda betyder att om man har, ska vi kunna visa den där också igen då. Den där punkten skulle bara träffa där, ett enda, inte går så, men här ska det vara. Det var den de vill att vi skulle titta. Okej, kan vi väl börja med den. Så sätter vi in som y är lika med 0, så ska vi titta på nollställena då. Alltså nollställena är hela tiden y är lika med 0, så vi får ta den x upphöjt till 2. Minus 2x plus a. Nej, inte 9. Plus a är lika med 0. Vilken formel säger så här? Vi har p som är negativ 2. Q som är a. Den här gången. Så sätter vi in värdena. Så har vi negativ först och sen vi har negativ 2 som är p. Dividerar med 2 plus minus roten ur. Negativ 2 dividerar med 2 i kvadrat minus a. Och då tittar vi här nu då. Positiv 1 blir det plus minus. Alltså negativ negativ är positiv så 2 dividerar med 2 är 1. Man tittar på här nu då. Om det här är 1, det måste vara här också 1 i kvadrat och det är 1 minus a. För att ha bara ett enda nollställe, det betyder att den här hela är 0. Därför det finns ingen före och efter betyder det. I nollställe, det är precis där. Ska vi säga igen. Det är precis där. Alltså den där punkten går igenom symmetrilinje och symmetrilinje går igenom precis i nollställe också. Om man pratar om ett enda nollställe. Ska vi trycka där. Okej. Då ska vi använda här nu då. A1 minus A är lika med 0. Så måste vara plus A där plus A. Så A måste vara 1. Alltså A är lika med 1. Den här blir 0. Så A är lika med 1. Så A måste vara 1 för att bara ha nollställe. Det här blir 0. För vilka värden på A saknar funktionen nollställe? Det betyder att den här inne där blir den negativ istället. Så om vi har 1 minus A måste vara mindre än 0. Alltså blir det negativ hela den här hela. Så om man har minus 1 där, minus 1. Olikheter är lite krångligare, så jag gör med negativa just nu. Minus 1. Så om man multiplicerar eller dividerar med negativa, då vänder man tecken. Minus 1, det står 1. Så om den här är större än 1. Så vi tänker 2 nu då. 1 minus 2, det här blir negativ. Så saknar funktionen nollställe. Den träffar inte. Om vi kan se kanske, om jag kan visa det. Här, vi tittar på den här då. Vi A1, 2 till exempel. Exit. Den här. Delete. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2x plus 1. Vi tar plus 1 först. Så att ni ser. Så där träffar den. Precis där. Där. Precis där. Så gissel där. Minimum. Så ser ni att x är lika med 0. Eller gissel, root.
så är exakt samma. Minimivärde och nollställe och de är lika. Okej? Okay? Inte minimivärde. Asymmetrilinjen betyder det. Okej. Okay. Vändpunkten till och med också. Och sen, om vi tar nu exit. Att den här är större än 1 nu då. Nej, exit. Select. Där. Till exempel 2. Då träffar den inte mer x-axen. Så det är därför det saknar. Men om det är mindre än 1 till exempel. Vi ska titta då. Till exempel 0. Nej. Exit. Select. 0 till exempel. Eller minus 1. Minus 1 till exempel. Det är mindre än. Då ser ni att den träffar. Det finns 2. Så det beror på här. Just nu i det här sammanhanget. Det beror på A. Antingen det här bara ett värde. Alltså när A är lika med 1. Eller inget nollställe. Ett nollställe när A är lika med 1. Inget nollställe när A är större än 1. Men om A är mindre än 1 som vi har här nu. Så har vi 2 nollställen.